Så det här är ytterligare en video i serien om att hålla bra möten, konferenser, men kanske framförallt utbildningar på video. Hur jag gör mina tips och tricks. Och en av sakerna jag kan uppleva att många som ska hålla kurs och är nya är stressade över är att det blir klumpigt när man byter mellan vyer. Så när man går från att dela till att inte dela, från att presentera till att inte presentera, från att gå till en webbsida, tillbaka till presentationen, tillbaka till vad det nu är för någonting. Jag har ett antal knep för att hantera det här. Jag tycker inte heller att det är så problematiskt. Men ett av mina standardtips här är att ni inte presenterar hela tiden. Så att när ni behöver plocka fram någonting, en ny webbsida, någonting, ja men stäng ner presentationen en slide eller två innan om inte de absolut behöver visas. Och så pratar ni liksom normalt. Och så parallellt med det så kan du liksom klicka upp och ha allting klart, så när du går till del, alltså fluff, så ser det extremt sömlöst och smidigt ut. Det andra är naturligtvis att du ska ha allting framme och uppe från början. Så du öppnar en webbläsare och där lägger du alla sidor du vill visa och så tar du bort det du inte vill visa. Så ingen mail, ingen liksom aftonbladet.se eller vad du nu har för guilty pleasure Facebook på din dator, utan bara sidorna du ska visa. Och sen lägger jag dem i kronologisk ordning. Och varje gång jag visat en av dem så klickar jag bort dem så att första sidan om vi går till webbläsaren kommer vara nästa bild vi ska visa. Samma sak om du ska visa olika program, ja men då har du redan öppnat dem. Om du inte ska visa hur man loggar in så har du redan loggat in. Och sen så kan du placera dig själv från där du vill börja visa eller navigera. Som jag visar hur man gör i Canva till exempel, så kommer inte jag visa hur man loggar in i Canva. Utan jag kommer börja från startsidan. Men beroende på vad du ska visa så kan du visa lite olika grejer. Det andra du kan göra är ju att faktiskt inte ha så mycket presentation. Utan istället så skulle du kunna använda rekvisita. Det vill säga du kan visa grejer, du kan ha lappar, du kan ha saker som är relevanta. Så säg att vi pratar om, nu har jag, bara för att jag har det här, så har jag en tub med smärtstillande gel. Så säg att jag håller en kurs då om hur man ska få mindre ont framför datorn. Ja, men istället för att visa en presentation med en bild på en produkt så kan jag visa er produkten. Samma sak, säg att jag gör en video om bra kameror eller bra mikrofoner, men då kan jag visa er min mikrofon. Så att istället för att ha en presentation så kan du använda rekvisita. Och det skapar också jättemycket härlig variation och kan vara lite roligt. Jag vet folk som har en whiteboard bakom sig eller ett blädderblock eller en blackboard eller någonting som de skriver på. Men då skulle jag nästan rekommendera att du har en myggmikrofon så att när du vrider dig så försvinner inte ljudet. Men det är också ett sätt att liksom lätta upp presenterandet på och göra det mindre tekniskt. Och för dig som inte känner dig tekniskt kan det liksom vara skönt att ha de här analoga elementen och hålla i handen eller vad man ska säga. Det andra du kan göra för att skapa smidigare övergångar, det är att du ger deltagarna en reflektionsuppgift eller skickar iväg dem i breakout rooms eller någonting medan du riggar upp för nästa grej. Så att du kan dra upp en frågeställning, säga nu vill jag att ni funderar på det här i 2 minuter, tyst för er själva. Så stänger jag av min kamera och min mikrofon och så fixar jag och trixar jag. Så kommer jag tillbaka. Så kanske vi har en liten avstämning kring vad de har reflekterat. Och sen börjar jag dela min skärm som jag nu har ställt i ordning. Så det är väl mina tips generellt kring liksom skärmdelning, hoppa mellan skärmar, hoppa mellan program. Men jag tror också att det kan få vara okej att det tar en stund. Så länge du vet vad du gör. Alltså om du sitter och inte själv förstår hur du ska logga in i det här programmet. Då borde du inte hålla kurs i det här programmet till att börja med. Och alltså ska du inte visa det. Men om det är någonting du behärskar så kan du prata runt det. Eller hur? Nu går jag här till min webbläsare och så skriver jag in den här adressen och då hamnar vi här och här går jag vidare på det här sättet. Det är inte stökigt eller knasigt. Däremot om du är så här, nu ska vi se, jag ska hitta rätt webbfönster här, hur var det nu egentligen? Det är då det känns oproffsigt. Så se till att du vet vad du pratar om, ha allting i ordning. Och sen så kan det hjälpa, tycker jag, att ha ett litet körschema eller en liten lista med allting som ska gås igenom på papper vid sidan av. Så att du har koll på vad det är du ska gå igenom hela tiden. Och inte är beroende av att titta i din presentation som är på skärmen som du kanske håller på att ändra.
Det var tipsen kring smidigt delande, bytande, hoppande. Jag hoppas att du tyckte det var kul, intressant, användbart och lite spännande. Om det var något eller flera av dem och du gillade den här videon så vet du att tummar som man kan ge, speciellt de som går åt det här hållet, de gör mig glada och man kan trycka på dem på den här videon för att ge mig lite av den där glädjen. Och om du känner så här, fan hon är nog lite klok den där Linnea i alla fall. Jag borde kanske följa henne. Då trycker du prenumerera och så kommer du få upp mig i ditt flöde och missar inte mina videos. Vi ställer med en liten klockogrej du kan trycka på om du vill för att verkligen bli notifierad. Jag ska vara helt ärlig, jag har inte det på någon på hela YouTube, utan jag loggar in på YouTube och ser i mitt flöde vad som är nytt. Men om du vill bli notifierad så går det att lösa. Tills vi ses igen så hoppas jag att du har det fantastiskt bra, att dina videomöten, konferenser och utbildningar blir helt fantastiska och att vi ses snart igen.